Per-Åke, va? Du har vunnit tredje pris i Matverk 2013. Med vilken produkt då? Vi har producerat en getsalsicka, en färsk korv som man ska grilla till sommaren, har jag tänkt. Det är ju väldigt spännande. Kan det vara Sveriges första getkorv, höll jag på det? Ja, det är möjligt att det kan vara. Getkött är ju någonting som vi kanske inte lagar till vardags, utan det är en unik produkt som vi har tagit fram. Om du själv skulle vilja beskriva korven då, vad är det för, vad får man för upplevelse när man äter getsalsicchan? Ja, jag har ju fått kommentarer här, för vi har ju bjudit den på gastronomiskt forum här, och många frågade ju då vad kommer, de uppfattar getkött som väldigt torrt och inte så smakrikt, och vi har ju tillsatt lite ost ifrån Blå Simon då, från Dalsbyra mejeri då, som är en liten smaksättare i det här. Och den har ju då gett en liten smakboost, kan man säga då. Sen har vi använt oss av vitlök och fänkål och lite sådana här goda kryddor då som möts med varandra då. Det här känns ju som att det här skulle kunna bli getköttets genombrott i Sverige. Har du så stora ambitioner, eller ni så stora ambitioner? Ja, ambitionen kanske inte är att slå ut på och finnas på alla stormarknader, utan mer en lite mer unik produkt som finns i saluhallar och på bättre krogar, så att säga då. Hur känns det, att vad var det väntat? Ja, men det här, att vi skulle få pris, det var självklart, eller? Alltså, nu är väl jantelagen som säger att man ska inte säga att man kände det på sig, men på ett sätt så kände vi att produkten vi har gjort är en väldigt bra produkt. Men samtidigt så har vi ju suttit här och ätit middagar och fått smaka alla andras produkter, och då börjar man känna sig lite mer osäker och känna att det var 21 väldigt bra bidrag som var här, och att vara på tredje plats av de 21 bidragen, det känns ju otroligt hedrande. Nu är bara resten av resan kvar nu då. Nu ska du få ut den här korven, eller ni får ut den här korven på marknaden. Har du fått intresse redan här på forumet? Ja, klart intresse finns här. Många som har frågat när kommer den ut, hur ska ni få ut den och vart kommer vi kunna hitta den sen. Så att vi ska försöka följa upp detta och jobba vidare med detta då. Då får jag önska grattis och lycka till nu framöver. Vi kommer hjälpa till allt vad vi kan för att göra getsalsicchan till en av våra kronjuveler. Grattis! Tack så mycket!